Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Alltså jag är typ precis vaknat. Jag har morgnat mig lite. Klockan är snart 7. Jag säger alltid till Sebbe att han ska väcka mig när han går upp. Igår kan jag säga att jag gick inte upp. För jag var så jävla trött igår. Så jag sov till 9:30 istället. Men idag är jag lite piggare. Alltså jag är ingen morgonmänniska för 5 öre. Alltså jag har en Selma här. Idag så är det min födelsedag. Jag fyller 24. Alltså det känns så konstigt. För så här. Alltså när man var yngre. Alltså i alla fall. Jag tänkte så här. Alltså när man är 24 så är man ändå liksom vuxen. Det känns så konstigt. Även fast jag liksom så här. Jag flyttade hemifrån en dag efter jag fyllt 20. Jobbat en massa. Har 2 katter, en sambo. Alltså ni vet. Så alltså jag. Nu snöar det. Vad i helvete. Ja. Men i alla fall. Alltså jag känner mig inte vuxen för 5 öre. Jag känner mig bara så här. Varför får jag lov att bo själv? Och varför tar ingen hand om mig? I och för sig, Sebbe tar hand om mig. Men ni fattar. Det känns så sjukt. Varför snö? Alltså det jag tror du. Jag har för mig att förra året vid samma tid. Nej, förra året. När jag fyllde år så var det snö också. Så det är alltid så här väldigt blandat. Antingen så är det liksom snö på min födelsedag. Eller så är det typ. Kommit in varma vindar så det är typ så här 12 grader och jättefint väder. Man vet aldrig. Jag har ett paket. Jag har köpt en sak, retinol. Jag började testa retinolen från Paula's Choice. Köpte en sån här liten och... Alltså jag har inte upplevt någon typ irritation med den. Det enda som har hänt lite är att min hud har så här pilat lite på vissa ställen. Och jag börjar med att vänja in den försiktigt och sen så har jag använt den varje dag. Jag har fortfarande lite kvar för att jag har öppnat upp hela förpackningen. Och där var ganska mycket kvar då. Alltså fan vad mycket damm och flingor. Men jag behövde ändå köpa en ny. Och då var jag lite så här, ska jag verkligen köpa den här från Paula's Choice? Som är så här asdyr. Är det värt det? Därför tänkte jag att prova ett annat retinolserum som jag har hört väldigt mycket bra om. Det här kommer från nummer 7. Som sagt, jag har hört mycket bra om det här serumet. Det är ganska många som säger att det inte är särskilt irriterande så att man slipper så här peeling och sånt här. Och det är ju ganska skönt att slippa det. Det kostade 300 någonting, 329 kanske. Så inte jättebudget men ändå okej pris tycker jag. Det är ju svårt att säga så här om den är bra. För man kan inte använda den här typ i månad. Och sen bara, åh den funkar skitbra. För alltså resultat med retinol på typ acne är och sånt här. Alltså det kan ta flera månader innan man ser någon skillnad. Men det man kan känna efter är ju liksom om huden blir asirriterad. Då kanske det inte är någonting för en att använda. Vi ska se vad det står här på sidan. 5-1 action. Fina linjer slätas ut. Hudtonen ser jämnare ut. Hyn ser stramare ut. Hyn ser klarare ut. Och porer och texturer förfinas. Jag gillar faktiskt att de har skrivit en bra beskrivning på hur man faktiskt använder den här produkten. Det står, använd enbart 1 eller 2 gånger per vecka i början och aldrig 2 nätter i rad. Öka gradvis användning till varannan natt och sedan varje natt om din toleransnivå tillåter det. Det tar i regel 4 veckor att nå dagligt bruk. Låt produkten absorberas helt innan du applicerar serum och en riklig mängd nattkräm. Många produkter som innehåller aktiva ämnen. Alltså där står liksom ingen information om att det faktiskt kan vara farligt att använda det. Alltså typ varje dag i början. Om man inte liksom är så särskilt påläst om hudvård. Om man bara kör hårt igång på en produkt. Så kan man förstöra sin hudbarriär så jävla mycket. Exempelvis Paula's Choice BHA. Den här liquid exfoliating skitgrejen. På den står det att man kan använda den
en eller två gånger per dag. Liksom, va? En BHA-produkt hade jag använt max 3 gånger i veckan för att min hud tolererade. Inte fan hade jag använt det 2 gånger per dag. Eller inte 1 gång per dag, för då hade min hud ramlat av. Jag tycker att det är väldigt missledande information på väldigt mycket hudvårdsprodukter. Så jag uppskattar faktiskt att det står en bra beskrivning på hur det ska användas. Det står också där att vi rekommenderar inte att du använder produkter och metoder för hårborttagning i ansiktet när du använder denna produkt. Man ska ju absolut inte vaxa ansiktet om man använder retinol. Och sen står det även att man ska använda SPF, vilket är jättebra, för det ska man använda varje dag. Jag har fortfarande på mig den här. Men jag tänkte sminka mig sen, och då behöver vi ändå ha den här. Så håret inte iväg så jag kan ta den. Alltså fy fan vädret. Kolla så grått det är. Här är födelsedagsoutfiten. Byxor från H&M, den är från H&M, Gina 3K, allting är gammalt, så jag tror inte det finns längre. Men jag tog bara på mig någonting ganska bekvämt och varmt, för att jag fryser så himla mycket. Eftersom det är min födelsedag idag, så tänker jag att jag ska göra lite saker som jag tycker är kul, och en av grejerna som jag älskar att göra, det är ju att åka på second hand. Så det får bli idag. Jag tänkte ta mig till Erikshjälpen. Här är dagens second hand fynd. Jag har velat ha en tavla med Claude Monet motiv aslänge. Jag har kollat på decennier och sånt, men jag vill inte köpa. Jag vill gärna hitta second hand. Och här hittar jag den här. Jag tyckte den var jättefin. Jag tycker även att ramen är fin. Där var en till. Lika stor. Samma ram med ett annat motiv. Men det var mycket rött i den, och jag tycker inte om rött. Och det passar inte in i vår inredning. Men den här gör... Jag är så nöjd. 65 kronor. Jag tyckte ändå det blev fint, även fast den hänger väldigt högt upp, så tycker jag ändå det ser fint ut. Tanken är ju att det ska tillkomma lite mer saker på väggarna sen i framtiden. Jag har en liten tanke på att sätta en hylla här uppe, så att jag kan ha en växt som liksom kan klättra sig så hela vägen, och sen lite saker ovanpå. Och sen kanske några andra tavlor där, så att det blir lite mer enhetligt liksom. Men jag tycker ändå den passar bra där. Och sen någonting där som gör att det inte ser så konstigt ut, att den är så pass högt upp. Brukar ni ha åldersnoja när ni fyller år? Alltså jag vet inte riktigt. Alltså det känns jättekonstigt att jag har hunnit bli 24. För att det känns liksom inte som att det har... Det både känns som att det har gått jättelång tid sedan jag typ tog studenten, men ändå inte. Alltså jag har hunnit med att göra jättemycket. Jag har hunnit med att testa på olika jobb. Jag har hunnit med att testa på att plugga. Jag har bott själv, eller inte själv, men haft en egen lägenhet i flera år. Men sen samtidigt så känns det liksom som att det var typ så här ett år sedan jag tog studenten. Och det känns lite sjukt att jag och Sebbe har varit tillsammans så länge som vi har varit. Vi är inne på 5:e året det här året. Och det känns som att vi har varit tillsammans hela livet. Men sen samtidigt så känns det som att vi
flytt tillsammans för ett år sedan liksom. Jag tycker det är så konstigt, alltså att det kan kännas som att tiden har gått jättesnabbt men att det ändå har gått väldigt många år. Det är jättesvårt att förklara. Men jag känner mig ändå ganska okej med att bli ett år äldre i år. Jag känner att jag har lärt mig väldigt mycket. Jag har liksom listat ut vad jag tycker är viktigt i livet. Hur jag vill gå vidare med mitt liv. Hur jag vill leva. Vad jag tycker att framgångsrik är. Jag tycker att jag har kommit väldigt långt. Bara med när jag jämför med förra året så känner jag att jag har lärt mig väldigt mycket. Ja, men liksom så här, insett vad jag tycker är viktigt i livet. Det känns jätteskönt att ha kommit fram till det, för att jag har varit jättevilsen i flera år. Där jag liksom endast har försökt leva mitt liv ut efter hur alla andra tycker att man ska leva ett liv. Men det är ingenting som gör mig lycklig överhuvudtaget. Jag tror mer på mig själv, jag vågar mer satsa på det som jag faktiskt vill göra i livet. Som utbildningen jag har sökt och förhoppningsvis kommer komma in på. Det är ju egentligen någonting jag har velat göra sedan gymnasiet, men jag har aldrig vågat satsa på något sånt för att vad alla andra säger. Typ att man kommer inte kunna få något jobb, man kan inte jobba med något sånt, alltså ni fattar. Och jag har också liksom gått helt emot vad man ska göra när jag liksom sagt upp mig från jobbet. Och liksom nu, typ i 9 månader, sysslat med mina sociala medier. Även fast det kanske inte riktigt är vad folk tycker att man ska göra, det får jag höra dagligen liksom. Men ja, alltså jag är så mycket mer nöjd med mitt liv nu än vad jag någonsin har varit. Så jag är väldigt glad att jag har gjort mina misstag i livet. Där jag liksom så här direkt har gått till ett jobb bara för att jag har fått chansen. För att det är liksom det som har delats ut till mig. Och jag har stått ut med massa piss och varit olycklig. Jag är ändå glad att det har hänt, för om inte det hade hänt så hade jag aldrig alltså värderat min tid och min lycka på det sättet som jag gör nu. För nu är jag liksom bara fokuserad på att jag ska göra någonting som jag blir lycklig av och som jag tycker om. Och ja, jag är glad att jag har kommit fram till det i alla fall. Jag känner mig väldigt mogen på det planet i livet i alla fall. Alltså jag tror nog ändå det är ganska normalt att känna så här när man blir äldre, att man typ så här, vad har jag gjort, vad har jag åstadkommit, alltså ni vet. Och jag tänkte på det när jag körde hem från second hand nu, att bara typ så här, att det liksom finns folk som är liksom typ 19 och typ är världsartister eller något sånt här. Och man själv bara, jo, det gör inte jag. Man ska ju inte jämföra sig själv med andra. Jag skulle inte vilja vara världsartist heller, så. Alltså typ sen jag tagit studenten så har det typ så här inte, alltså det har inte hänt så mycket i mitt, eller egentligen det har hänt jättemycket i mitt liv liksom så här, träffat Sebbe, flyttat hemifrån, alltså ni vet sådana grejer. Men det har liksom inte hänt mycket, alltså jag känner inte att jag, alltså jag har utvecklats jättemycket som person, mognat jättemycket. Men alltså jag vet inte, det känns att alltså, jag har typ inte gjort någonting. Det enda jag har gjort är att jobba. Har de jobben gett mig någonting? Nej. Så det känns lite så här typ bortkastad tid på skit. Men sen samtidigt som jag sa innan, om det inte hade hänt så hade jag inte tänkt på saker som jag gör nu. Så samtidigt är det bra. Men jag får ändå lite så här ångest av att jag kanske inte, varför kom jag inte på det tidigare liksom. Men ja, man är ju fortfarande ung, det är man. Alltså klockan är inte så mycket, klockan är 11. Jag börjar bli lite hungrig. Hade velat äta lov, men det kanske är lite tidigt. Kanske, kanske inte. So make believe cop and make believe I'll get my stuff back. I helgen som var så började jag spela City Skylines. Jag har det på datorn och det är ett sånt spel som jag liksom, ja men, spelar ibland.
Och ni vet, alltså, man börjar spela och så spelar man mycket. Alltså det är typ lite som med Sims. Nej, vad surt. Titta här. Titta här. Jag som tänkte sitta i denna stolen. Men det fick jag inte. För där ligger... Det ligger en katt. För att titta på din tand. Nej, den såg bra ut. Såg ut som hon hade brytit av en bit av tanden. Men det var bara vinklan. Vad var det jag sa? Nej, men det är ett sånt här spel som med Sims som jag... Börjar spela och så spelar jag typ i några dagar. Och sen så spelar jag inte på jättelång tid. Vad bra att jag använde denna musen när den inte är inkopplad. Men jag hade lite så här glömt bort det. För att jag, alltså jag tror nog det är mer än ett år sedan jag spelade senast. Och det är ganska kul. Alltså det enda tråkiga med det här spelet är att... Alltså, jag skojar inte när jag säger att i lördag så spelade jag i 8 timmar. Helt sinnessjukt. Alltså jag spenderar 8 timmar på det jävla spelet. Men det händer typ ingenting. Alltså det tar jättelång tid. Och sen så är det liksom så här. När man sitter och spelar det här spelet. Det känns inte som timmarna går. Det känns som det har gått typ 2 timmar. Och så har det gått 12 timmar. Så det är liksom. Det är farligt på det sättet. Men jag tyckte att jag ska få driva tiden lite. Fram tills jag. Det är så kallt. Fram tills jag behöver. Åka ut till Väla och möta upp Sebbe. Gud vad många som dör. Jag tänkte att jag skulle göra maränger för att jag har kikärtsspad som jag har sparat i kylskåpet. Men jag såg på receptet att de ska vara inne i 2 timmar i ugnen. Så det hinner jag inte riktigt innan jag ska köra ut till Väla. Alltså kolla! Kolla så fin min tavla blev. Jag är jättenöjd. Nu måste jag sticka till Väla och möta upp Sebbe. Där kommer han gåendes i regnet. Sebbe beställde en kycklingkebab. Och jag har ju liksom att jag varken behövde beställa min mat eller gå hem. Tack så jättemycket. Jag beställde en halloumiboja. Oj, öppnade du den till mig också? Tack. Så sen är det då faktiskt. Ja. Bara idag, inte bara annan då. Nej, inte en annan då. Min enda önskan för min födelsedag, det var att jag skulle testa boba tea. Jag vill att göra det i typ ett år. Två tror jag. Två. Jag tror sen vi flyttade hit och vi var på Väla för säsongen, för då hade de där. Ja. Så nu ska jag egentligen testa. Jag tog black tea, jordgubb och så mangobollar. Mango balls. Ska vi se. Och där kommer boll. Alltså det smakar ju te. Jordgubbste. Ja. Det var gott. Trodde du inte det? Det trodde du. Fick du en boll? Men det hade nog varit godare om jag hade valt jordgubbsbollar också. Så att man fick... Men teet var gott. Ja, teet var gott. Men tänk om det hade varit jordgubbsbollar. För då hade man fått en jordgubbssmak. Är det ditt hår? Det är nog från min jacka. Nej, det är från jackan. Ja, det var massa. Men det var gott. Ja, det var gott. Det smakade så här lagom mycket yoghurt. Nu... Nice. Alltså, jag är så mätt. Jag tror jag kommer sätta in den här i kylskåpet och... Ta den senare. Vi var inne på normal ju. Det var faktiskt Sebbe som köpte så jag fick den av honom. Men inpackningen från Garnier. Min inpackning är slut. Och denna gången ska jag testa den här för lockigt hår. Sen så köpte vi även det här shampoot från Garnier. Detta är det vi har haft innan för torrt hår. Jag köpte ju det för lockigt hår. Sebbe tycker om doften på det här mer. Så att han köpte det här till sig själv. Så att han kan använda detta och jag använder det för lockigt hår.
Sen det sist vi köpte är en sån här chai latte med smak av choklad och apelsin. Inte min grej. Den är endast till Sebbe. Jag tycker inte om så här apelsinchoklad. Det är inte min smak. Det var allt. Ja. Jävlar, det luktar apelsinkrokant. Alltså jättemycket. Det smakar bara apelsinkrokant. Nej, jag vet inte. Det smakar inte ens chai latte. Det smakar... Du vet, såna, gud, din andedräkt luktar bara apelsin. Du vet såna nobless? Ja. Såna goa, nej, såna med apelsin. Ja. Mm. Som i drycket som smakar. Mm. Jag har haft en jättebra dag idag. Jag har gjort precis det jag har velat. Nu är jag jättetrött. Ska gå och lägga mig. Men jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video igen. Hejdå.